välkommen till Radisson's Estrand Hotel. Hej kompis, jag heter Dragan. Hej. Jag tänkte fråga dig, har ni ledig rum ikväll? Vilket heter ni inte kommer till receptionen? Ja tack, tack så mycket. Hej. Jag uppskattar din hjälp, Svenne. Hallå, det tar jävla tid. Receptionen? Hallå, hej, jag heter Dragan va? Det är så här, jag tänkte fråga, har du, jag och Yusuf behöver, det är vi två killar, vi behöver rum ikväll, akut. Har ni något rum ledigt kompis? Tyvärr, det är fullt alltså. Är det fullt? Jajamän. Om, satan, helvete, ni har inget utrymme, fan vad som helst alltså. Nej, tyvärr, vi är ganska lite hotell så att det fylls ganska fort där. Okej, okay, men om vi ses, förlåt. Har vi testat en större hotell än i stan? Ja. Clarion och de som är större. Ja, vi ser så här. Har ni möjligtvis... har ni... Vi, alltså, kompis. Vi ser så här. Jag kan göra... Om du och jag, vi kommer överens. Vi ser så här. Ja, vi har två stycken svarta vanliga sopsäck. Vi skulle behöva lägga i kylutrymme. Över natten bara. Har ni något form av kylutrymme som vi kan lägga sopsäck i över natt bara? Nej, tyvärr alltså. Nej, jag kan tyvärr inte ta emot. Men kompis, lyssna på mig. Du och jag, du och jag har deal nu. Ja, men jag vill inte ha någon deal tyvärr. Du och jag har deal nu. Och vi ser så här, vi ser så här. Sopsäck bara i kylutrymme, 5000. Bara en natt, 5000. Kompis. Har ni kylutrymme, ni måste ha i restaurang. Ni har... Hallå? Hallå, ja. Ja. Jag försöker prata här med Jocke. Hallå? Hallå? Ja, men jag har inget kylutrymme tyvärr. Ni har inget kylutrymme? Ja, men det är bara för privat eller för personal. Bedriver ni affärsverksamhet? Ni vill inte tjäna på pengarna? Eller ni vill... jag vet inte. Alltså, ni skulle hjälpa mig. Du förstår inte. Yusuf och jag, vi måste lägga ett sopsäck i kylutrymme. Två stycken sopsäck. Okej. Okay. Det kan jag inte hjälpa med. Bara över natten, jag säger. Nej, tyvärr. Men då kommer jag förbi. Det är okej. Det är grönt, kompis. Jag ser du, jag har deal 5000. Vad var ditt namn? Vad heter du? Det säger jag inte. Vad heter du? Det säger jag inte. Ser inte? Det går vi inte med på. Jag ser så här, kompis. Kom på vad du heter. Jag är hos dig om 30 minuter. Tänk ut ditt namn. Jag kommer med... Jag och Yusuf kommer in. Vi kör Mersha. Vi har lyst i åd under... Du vet, skitsnygg Mersha va? Lyst i åder under bilen. Vi har sopsäck. Två sopsäck. Vi måste lägga i kylutrymmet. Vi snackar vidare, du och jag. Jag tror att vi kan komma fram till en... Jag tror att vi kan komma överens. Vi ses om ett tag. Hej. Hej. Hej.